I see seven sacred arrows in the fire, bringing our prayers higher and higher. It's a one of peace, it's a one of truth. And as a sacred woman, she prays over the water for all the children, for the sons and daughters, carrying these prayers through the universe. Oh, carrying these prayers through the universe. Oh, can you hear the eagle in the sky singing beyond dimensions and time? Carrying these prayers through the universe. Oh, carrying these prayers through the universe. Oh, can you hear the eagle of light shining so bright, singing the song for humanity. Hallå! Är ni här? Det ser jag att ett gäng är. Hör ni mig? Ser ni mig? Min vanliga fråga innan jag sätter igång dagens session! Så superschysst om någon vill skriva ett litet hej eller ett vi har dig, vi ser dig. Hallå, hej Charlotte! Hej hej, vink vink. Jag misstänker att det betyder att vi hör dig och vi ser dig. Jag hoppas det. Jag ber så mycket om ursäkt för er som var med igår och när vi inte fick till det med att jag kunde se kommentarsfältet och kanon, tack. Och jag inte kunde se kommentarsfältet och det blev helt knasigt. Så idag är jag tillbaka med ny energi. Och idag ska vi prata om sex. Det intressanta är då såklart att jag personligen haft en ganska så utmanande dag idag i mitt privatliv. Såklart så kommer en session om sex när man själv har en utmanande dag. Det tycker jag är superintressant såklart. Så om jag lyckas förmedla juiciness här idag så är jag ganska så stolt över mig själv. Och då har det med kunskapen om att kunna kultivera, skapa den här sexuella energin som inte har i det här fallet någonting med sex att göra, utan som är en kreativ, skapande life force energi. Så jag hoppas att it shines through och att vi gör det här tillsammans. Jag blir så jäkla glad idag om ni är riktigt interaktiva med mig. Lite liksom tummar upp, tummar ner. Ni behöver inte hålla med mig så ni kan lika gärna vara tummar ner. Men liksom lite interaction hjälper mig skita mycket helt enkelt. Att hålla energinivå. Och det vore superschysst om ni vill delta i det. Och jag vill säga tack för er jättemånga som har deltagit i den här Facebook-pollen som jag slängde ihop. Jätteintressant. Den ihop med en Instagram-poll som jag gjorde i min egen sociala media har fått mig att vilja forska i det här ämnet lite djupare. De visar nämligen två helt olika resultat på en väldigt avgörande fråga. Och det tycker jag är jätteintressant. Jag ska berätta om det alldeles strax. Men först vill jag faktiskt säga att jag vill hylla att så många av oss i den här gruppen, över 226 stycken, känner sig tillfredsställda och juiced up i sin sexualitet och i sitt sexliv. Och det är fantastiskt.
grattis, vi hyllar alla som känner sig träffade av det. Jag tror att den här session förhoppningsvis kan ge någonting till er också. Men det betyder ju fortfarande att det är nästan 400 av er som har svarat som ligger på mellan rangen. Jag är ganska tillfredsställd men sugen på att lära mig mer, till inte alls tillfredsställd, till hela skalan som är i princip då kan inte ha sex, som jag har förstått det, på grund av kronisk sjukdom. Och när jag läste det alternativet som ni har lagt till, som är drabbade av det, så får jag otroligt ont i hjärtat. Och det tror jag att många av er där ute som såg alternativet och som hörde alternativet får också. Så jag skulle faktiskt vilja börja med att kollektivt, alla ni som sitter och tittar nu och ni som kommer se det här i efterhand, skicka kärlek i din intention till de kvinnor, inte bara hela livet överlag, till de kvinnor som faktiskt inte kan av olika anledningar ha sex, ett sexliv. Vi ser er och vi håller er. Och jag vill att ni verkligen ska känna er hållna. Kanske finns det däremot dock ändå någonting i den här session för er. Jag känner inte er och jag vet inte riktigt såklart vad tillståndet är. Och jag är framförallt definitivt inte insatt i kroniska sjukdomar eller sjukdomar överhuvudtaget. Det är ingenting jag jobbar med. Men jag vill bara utmana er eller säga en sak som jag själv tycker är otroligt viktigt. Och det är att förstå att sexualitet och sex handlar om fruktansvärt mycket mer än en fysisk penetration. Och i de allra flesta kvinnors fall så är vår sexuella blueprint, alltså vår sexuella, vad ska man säga, om man får en karta till vår sexualitet till var och en av oss, så är de allra flesta kvinnors sexuella blueprint inte i första hand fysisk. Ta med er det. Ta med det allihopa för den delen. Ge mig lite tummar upp, lite tummar ner, whatever, när jag säger lite grejer idag så att jag känner er med mig i konversationen idag. Vad jag menar med det är att det finns test på de här sakerna, så att det kan vi se om vi kan hitta och posta i gruppen. Men för att hitta vad en sexuella blueprint är så kan man ju framförallt börja undersöka sin sexualitet och se vad man går igång på, såklart. Jag kan återkomma till det, men jag vill bara säga att det finns då de som har fysiskt som nummer ett, så att säga. Om ni kommer ihåg när vi pratade om relationer så pratade vi om olika kärleksspråk. Hur man tar emot kärlek och hur man älskar varandra och hur man ofta kan misskommunicera där. Att jag kanske vill ta emot kärlek genom fysisk beröring och min partner genom att jag gör tjänster eller att jag säger fina ord etc. Ofta så ger vi och tar kärlek på sättet. Och förlåt, oftast ger vi kärlek till vår partner på sättet som vi själva vill ha kärlek. Och sen undrar vi varför vi aldrig får tillbaka kärleken på det sättet vi vill ha det. För att vår partner gör samma sak. Och guess what? Det här sker givetvis i vårt sexliv också. Så vi ger på sätt som vi vill ha, ofta. Och vi och män gör likadant. Resonerar det här med er? Och framförallt så kanske den här session mer än för någon är för er som känner att jag gillar min sexualitet, jag gillar sex. Jag vet inte, jag kanske inte är så jätteintresserad, men jag har en känsla av att det finns något mer som jag inte har upptäckt än. Och då kan jag säga att om ni bär på den känslan så har ni garanterat 100% rätt. Det finns mer, för att det gör det helt enkelt. Det finns alltid mer, och sen när du kommer till otroliga stadier av njutning så undrar du liksom inte längre om det finns mer, så att säga. Så det är väldigt, väldigt fint.
Jag skulle, ni får jättegärna, kan inte någon skriva någon kommentar eller göra någon form, för det, jag ser liksom noll interaktion just nu. Vore superschysst, så att jag ser att det funkar eftersom kommentarsfältet inte funkade igår. Så får någon gärna göra det. Jag skulle prata om det här ämnet från ett par olika linser idag. Och sen kommer jag såklart även besvara de frågor som jag har fått, som är skitbra frågor. I slutet så kommer jag även att presentera en jätterolig och spännande nyhet. Det handlar om ett retreat som ni alla är välkomna till, och jag tänkte vi kan ta mer om det i slutet, och jag är super super taggad på att kunna vara del av bjudningen till det. Anywho, de linserna som jag skulle vilja prata om är som jag skulle prata om det här ifrån är kan man börja med att rikta sig då till de som tänker det här med sexualitet och sex och sexliv, ja det är väl nice, men jag har väl viktigare saker för mig. Då kan vi börja med att attackera det här ämnet, tänker jag, från den fysiska hälsan och även den psykiska hälsan. Det är otroligt bra för vår psykiska och vår fysiska hälsa att kultivera sexuell energi. När vi är sexuellt upphetsade och orgasmiska så produceras enorma mängder av hormonet som heter oxytocin. Det är mer än femdubblas för kvinnor när vi har sex och när vi har orgasm. Vi får en enormt påslag av endorfiner. Och något som heter kortikosteroider. Läkarna, Marie till exempel, kan detta med här kanske. Men det är i varje fall ett opiumliknande ämne. Och alla de här ämnena som produceras i kroppen gör att vi mår bra. Endorfiner vet ni ju redan, mår bra-hormonet. Och oxytocin är lugn- och ro-hormonet. Det är liksom som ett opiumliknande ämne som lugnar nerver, stress, det minskar blodtrycket, det minskar mensvärk, det minskar migrän som jag har lidit av den senaste veckan och fått använda mig själv av den här energin med mig själv för att hjälpa till med migrän, och det minskar ångest. Blodtrycket stiger och pulsen stiger till typ det dubbla när vi har sex, så att det är ungefär som att ta en joggingtur, så att ni som även tycker om att träna kan ju tänka att det är positivt för det också. Och nivåer av hormoner som testosteron och då DHEA ökar, och det är hormoner som bryter ner fett och som bygger muskler, så det har också en skyddande effekt på hjärnan. Dessutom så utsöndrar vi naturligt då ett hormon som heter DMT, som är ett av mina favorithormon, som vi även utsöndrar vid när vi tar plantmedicin annars, men då får vi tillsätta det här när vi har några vissa sexuella stadier, så utsöndrar vi naturligt i oss själva, och det gör att vi känner oss naturligt höga, och det är ett otroligt härligt ställe att vara på. Så den här gamla klyschan som somliga kanske fortfarande bär på, att man är för stressad för sex eller får ont i huvudet för sex, har vi dödat den nu? Tillsammans? I hope so. Däremot så ska vi återkomma till varför du kanske inte vill ha sex alldeles strax. Nummer två, lins på varför sexuell energi är otroligt viktig och varför vi vill prata om det idag. Fysisk hälsa, och sen har vi såklart närhet, samhörighet, känslan av samhörighet, närhet, att vara älskad, att älska, känsla av familj, partnerskap. Och igen är det liksom oxytocinet bland annat som skapar den här behagliga känslan av samhörighet. Vi är ett. Kan nå extrema spirituella nivåer för er som är intresserade av det också, som gör att man blir ett med allt. Sen är det någonting, den tredje linsen som jag är personligen väldigt, väldigt intresserad av i mitt jobb och även från ett privat perspektiv, det är att vår sexuella energi, den byggs upp
Och den kommer från vårt sakrala chakra. Alltså det ställer som sitter runt våra sexorgan. Om ni kan olika chakrarna så har vi först vårt rotchakra längst ner under vår yoni som står för grundande, basic trygghet, de liksom väldigt stabila värdena i livet. Och sen nästa chakra som sitter runt våra sexorgan handlar om sexuell energi givetvis, men inte bara det, det handlar, där sitter även vår kreativitet, vår skapande, vårt önskan, vår längtan som kvinnor allra mest att skapa, att använda den här kreativiteten som vi bara svämmar över av till skapande, oavsett om det är skapa liv som det såklart från början är gjord för. Men det kan vara skapa projekt, skapa i målande, i matlagning, i form av en presentation på jobbet. Det spelar ingen roll. När vi kommer i kontakt med vår sexuella energi och kan jobba med den så kan vi använda den i vårt kreativa arbete. I vårt jobb, många kvinnor kommer till mig och säger jag är inte kreativ. Det är inte sant. Vi är by default kreativa när vi föds som kvinnor. Det är bara det att någon har lärt dig sedan du var barn att du inte är kreativ och därför identifierar du dig inte som kreativ. Vilket jag tycker är supertråkigt. För kreativitet handlar inte bara om att sitta och måla eller skriva. Det handlar om allt vi gör som vi har med skapande att göra. Ett ögonblick, ursäkta. Ursäkta. Ni får jättegärna som sagt så länge skriva någonting. Nu kommer min son också. Kortisolen är... Ja, vad bra. Nu har jag sett att ni har skrivit lite. Funkar ut nu. Hoppla. Bra. Så. Hej älskling! Mamma jobbar! Jag vet inte vad iPaden är. Kanske på köksbordet, du får titta. Förlåt. Okej. Men du älskling, kan du gå ner till pappa och säga att jag är i Heja livet session så får han komma upp och hämta den i sådana fall. För mamma sitter och jobbar. Mamma sitter och pratar med massa kvinnor här. Men jag kan inte. Men om du går ner till pappa och säger... Du vill inte det? Okej. Ett ögonblick. Ursäkta det här så jättemycket. Songs for the next generation, singing for humanity's purification. This evolution with its only solution to sing for the earth, her beauty in motion. This ancient... Oh my god! Finns det några mamas out there som feel me just nu? Förlåt, herregud. Reset. Okej, så länge så kan jag läsa lite kommentarer här medan jag resetar. Och yes, alla är kreativa. Och yes, kreativa energin kommer från sakrala chakrat där vår sexuella energi sitter också. Och här kommer det som är sjukt intressant. Eftersom jag älskar att identifiera mig som en coach som vill gärna jobba med kvinnor som på ett eller annat sätt känner sig som ledare eller vill känna sig som ledare antingen över sina egna liv eller på jobbet eller både och då givetvis. I samma chakra, på samma ställe i vår kropp som vi utsöndrar och kan producera och kan jobba med vår sexuella och vår kreativa energi så sitter även pengar. Så, när vi kan som kvinnor förstå att det finns andra sätt att leda, att leva och att skapa.
där vi kan ta användning av och hitta in i vår sexuella energi, vår kreativa energi, så kan vi skapa pengar. Vi kan connecta till pengar och skapa framgång genom det här. Frågor på det? Boom! Jag fick 10 mamma-poäng by the way. Tack! Jag är så ledsen för det. Så kvinnor som är så att säga empowered, som har hittat in i och förstått hur man använder sin sexuella energi, är ofta mindre rädda att vara beslutsamma, mindre rädda att synas och har en annan relation till pengar. Det här är min teori som jag jobbar med mina klienter just nu. Och hittills så ser det väldigt spännande ut, måste jag säga. Ni får gärna komma med kommentarer på det. Men nu till det allra viktigaste såklart. Och det är att sex är skönt för de flesta i varje fall. Det har potentialen att vara skönt bortom rimliga gränser. Bortom allt vi någonsin har känt. Det är otroligt läkande, det är återuppbyggande. Det är djupt, djupt, djupt tillfredsställande. Och det är en extremt spirituell känsla och koppling såklart. Vi kvinnor kan ha en förmåga att njuta så mycket att vi faktiskt kan lämna våra egna kroppar. Är det någon som har gjort det någon gång? Att under sex så kan vi komma så högt upp i nästan ett meditativt tillstånd så att vi lämnar kroppen. Det här kan vara lite kul när man börjar leka med det. För att det är så lite som ett supertool och det känns spännande och kul och allting sånt där. Och för all del, gör det. Om någon jobbar med det. Den typen av tantra kan man säga. Eller den typen av sex, så får ni gärna kommentera. Men det här med att lämna sin kropp, oavsett om man gör det på ett spirituellt sätt eller om man gör det och hoppar upp i tankarna, vilket kanske de flesta känner igen sig i, det är också en flykt. En flykt från att känna exakt vad som pågår i våra kroppar. Och det här är någonting som de flesta kvinnor tyvärr gör på ett eller annat sätt. Antingen kanske till och med ligger i sina to-do-list fortfarande eller tänker på färgen på väggen borde vi måla om, eller vi skulle äta det här och det här till middag. Eller på annat sätt flyr ut från vad som faktiskt händer i våra kroppar. Det är otroligt vanligt. You feel me? Vi har ju pratat tidigare om att njutning och sensualitet inte är samma sak som sexualitet. Och det är så tycker jag att det är. Men sexualitet förutsätter ju liksom och fidar in i vår sensualitet och i vår njutning. Så det är ju ändå en otroligt viktig komponent i den här gruppen av härliga och fina känslor att kultivera. För många har jag mött som pratar om att det är så fint att särskilja sensualitet från sexualitet. Och det håller jag med om. Och sensualitet är mycket mjukare och en väldigt mjuk energi. Och sexualitet har ju potential att bli någonting helt annat. Men det är ingenting som vi vill liksom shy away från. Utan vi vill verkligen dyka in i det såklart. För det är på potentialen att vara otroligt transformativt och läkande. En stor utmaning som jag ser det är att de flesta av oss inte tagit oss tillfälle att lära känna vår egen sexualitet själva innan vi lämnar över den till partners. För vi börjar ganska tidig ålder att lämna över vår sexualitet till partners. Inget fel i det, att ha sex såklart. Men om vi inte själva har programmerat oss och vet hur och har onanerat och tagit på oss själva, vi kanske till och med skäms när vi gör det, så vet vi inte exakt hur våra kroppar fungerar och vad vi går igång på.
Vi har också ett samhälle som liksom spär på den här bilden av att det är en partner, som en man då oftast, som ska liksom ge oss njutning, som ska ge oss det vi behöver för att surrender. I say like fuck that shit. Det är fantastiskt att ha sex med en man eller en kvinna, och en kvinna, whatever. Men steg nummer ett är alltid att ha sex med sig själv och att lära sig själv. Och detta gäller absolut även ni som är i partnerskap, och även ni som är supernöjda i er sexualitet i er partnerskap. För det finns alltid mer att utforska. Och kanske kan ni lära er ett helt nytt sätt att jobba med er sexuella energi, om ni leker med er själva. För att vad vill jag säga? jag vill säga att vi behöver liksom lära oss själva, eller behöver, vi vill lära oss själva, vi vill utforska oss själva, vi vill förstå våra egna fantasier, var de kommer ifrån, varför vi har de fantasierna vi har, bygga på dem på hälsosamma sätt, och även kunna lära oss att jobba med vår sexuella energi utan att ta på oss själva fysiskt, utan att fantisera, utan bara genom att jobba med energin. Därför att, dels för att det är fantastiskt och det är användbart, exakt, men när det kommer till kvinnor och män så är det också så att vår sexualitet är diametralt olika. Vi är helt olika. Så om ni tar med er en sak från dagens session bara, så skulle jag vilja att ni tar med er det här. För det är någonting som faktiskt kan revolutionera ens sexliv och ens partnerskap, när man kan prata öppet med sin man om det här, eller sin partner om det här. Om du inte har lyckan att då vara i ett homosexuellt förhållande som kvinna. Men en kvinnas och en mans sexualitet fungerar totalt olika. Om du blundar lite grann och tänker på din egen sexualitet, hur den fungerar, och föreställer dig en sten som droppar ner i vattnet och så blir det ringar ut på vattnet, så fungerar i varje fall de flesta kvinnors sexualitet som så att ringen längst ut på vattnet, det är där vår sexualitet börjar. Vår sexualitet börjar i ett sms, i ett ord, i att någon tar i vårt hår, kanske en hand råkar hamna på ett lår, någon säger någonting vackert, kanske någon tar på vår kind, inte någon, vår partner nu då, som vi ska ha sex med, tar på vår hals. Den tar lång tid, vår sexualitet tar jättelång tid, tar på vår hals, ta på våra bröst i en oändlighet. Ta på hela kroppen, prata med hela kroppen. Fuck my brains. Och till slut så kan vi börja närma oss vår yoni. Och till och med när vi kommer dit så vill vi ha, för att bli så upphetsade som möjligt, så mycket stimulans runt omkring, nära. Först teasing och mjukt. Och sen öppnar vi upp oss som blommor. Och ju längre tiden går, desto mer redo blir vi. Och en skicklig älskare vet att man ska aldrig någonsin penetrerar en kvinna förrän hon bokstavligen talat ber om det, för att hon bara inte kan ta det längre, hon kan inte ta väntan längre. Då är vi redo. Hur många har den typen av sex en vardag? Inte så många. Förhoppningsvis efter detta fler. Det här kommer inte ens som en nyhet för dig. Du vet att din sexualitet ser ut så här. Kanske vet du inte att alla kvinnors sexualitet ser ut så här. Och framförallt kanske har du inte haft orden att utbilda din partner i det här.
Men om du tänker dig samma sten som droppar i vattnet och ringarna, så har den manliga sexualiteten börjat precis tvärtom. Den börjar i snoppen, i kuken. Så om du ska så att säga, jobba med en man så effektivt som möjligt sexuellt, så börjar du på hans kuk och får den upphetsad, och sen sprider man energin, kärleken, touchen, allting utifrån den. Så den manliga sexuella energin är liksom boom, centrerad, och sen sprids den ut som ringar på vattnet. Och den kvinnliga sexuella energin är precis tvärtom. Och att vi inte har det här vokabuläret, kanske inte ens den här kunskapen eller sättet att sätta ord på det, det gör att i många fall så går vi fel med varandra här i sexualiteten, och vi tror som kvinnor att vi måste bli redo snabbt, och att sex för övrigt ska gå snabbt. Det tar minst 20 minuter för oss som kvinnor att öppna upp oss helt för att ha sex. Om inte du redan går runt och har liksom haft sex i 24 timmar och du liksom är redan i ett sexuellt tillstånd. Om du går från zero så tar det minst 20 minuter för kvinnor att öppna upp sig ordentligt. Och för en man som bekant, som antagligen alla som sitter och kollar på det här vet, så tar det en sekund. Så förståelsen och vetskapen om hur en kvinna fungerar är fullständigt avgörande för att vi ska kunna ha en bra älskare. Så ni kan förstå att ni behöver börja lära er ordentligt, behöver vi lära oss om oss själva innan vi kan applicera fantastiskt sexliv med en man. När vi dock utbildar våra män, som ni kanske har gjort, så vet ni också att när vi har älskare som behandlar oss som gudinnor och som ser på oss som om vi är det mest värdefulla i helaste världen, som vägrar släppa ögonkontakt med oss efter orgasm, efter orgasm, efter orgasm, som viskar kärleksord till vår yoni och bara ligger och pratar med henne, eller kanske till och med har tagit sig tiden att lära sig vad 17 en yoni-massage är, vad yoni-gazing är, då är vi ganska pretty ecstatic. Då känner vi oss som gudinnor. Vi är redan gudinnor, men då blir ett sexliv otroligt meningsfullt att vara två och att få den här kultiveringen av någon annan också. Men problemet är att de flesta av oss inte har den här typen av älskare, och det kan bero på alla möjliga anledningar. I mitt eget fall så har det berott på ett par olika saker. Jag var i ett tidigt förhållande, så blev jag ganska psykiskt nedbruten, eller väldigt psykiskt nedbruten av den killen jag var tillsammans med. Egentligen inte så där otroligt mycket sexuellt, men allt runt omkring, och den psykiska nedbrytningen gjorde att jag såklart blev totalt sexuellt nedbruten också, och det är någonting jag har jobbat med tills ganska nyligen faktiskt, och då är jag långt ifrån varit med om det värsta. Långt ifrån. Men varenda ont ord, varenda gång vi har sex för tidigt, släpper in någon vi inte vill, varenda gång vi inte känner oss respekterade som de vi är, eller tänker gud du ser ut nu, och jag är ditten, jag är datten, och jag har för små bröst, jag är för ditten eller datten, så sätter det sig i våra kroppar. Och det går att läka, så don't you worry. Men det sätter sig så att vi blir mer och mer, så att säga, numbed out i det här. Och en annan stor sexuell upplevelse där sexet kanske inte mötte mig där jag behövde bli mött, det var för att jag hela tiden kände att jag var kärare. Jag ville mer, jag ville ha mer sex, jag ville umgås mer. Jag ville vara med den här mannen hela tiden, och jag kände inte att jag fick detsamma tillbaka. Och det handlade egentligen inte heller i första hand om sexuellt, även om det var sex också. Men det spiller över för oss kvinnor i vårt sexliv. I vår sexlust så spiller
allting från vårt förhållande över. Så när vi känner oss behandlade som gudinnor eller som fucking queen of the home, som fantastiska kvinnor, varelser, så spiller det över och får oss att öppna upp oss sexuellt, både energimässigt och fysiskt. Och när vi inte känner oss särskilt uppskattade i vår relation på ett eller annat sätt, så stänger vi oss. Vi stänger oss fysiskt. Jag vet att det här är ett superkänsligt ämne att dela med sig av, så jag räknar inte med att så många av er kanske kommer dela med er, men ni får gärna göra det. Ni får gärna dela med er om ni känner igen er i något eller om ni har några frågor, såklart. Anywho, det som var min lilla positiva conclusion med det där, det är att egentligen så här, det är inte så lätt att blama män för det här. Jo, män som män i stort, som det är patriarkatets absolut säkraste kort att gå till, är att förtrycka kvinnlig sexualitet, såklart. Vilket jag vill vara del och förändra. Men våra män är väldigt svårt att blama, för de är bara en produkt av samhället som de har vuxit upp i. I porren som de har vuxit upp i, där kvinnor är påtända på det här sättet. Sex är snabbt, sex är hårt, sex ska skrika så högt som möjligt. Och du ska komma extremt klimaxartat, annars så failar mannen och känner sig som en fail, och kvinnan också för den delen. Så vi har liksom en sån jävla fucked up bild om sex från första början. Så det ni får dela med er av gärna om ni vill det i chatten, är om ni känner att ni har utbildat era män på er sexualitet helt och hållet, eller om det jag pratar om nu resonerar med er och kanske dessutom skapar hopp i er faktiskt. För jag tolkar många jag pratar med och jobbar med, och även så som jag tolkar lite av undersökningen jag har gjort, är att det som brister mest, det är faktiskt utbildning. Utbildning, men utbildning av oss själva och utbildning av våra partners. Så att när vi ska utbilda våra män, så kan vi också, eftersom män i princip tror att det är ett race att komma först till någonting, för att det faktiskt känns så för dem, deras sexualitet faktiskt känns så för dem, och deras biologi är att sprida sin säd så snabbt och så effektivt som möjligt, så kan vi lära våra män att våran sexualitet funkar inte så. En man ska i princip aldrig fokusera på en kvinnas orgasm eller klimax, utan fokusera på hennes njutning. Hennes overall njutning, klimax, alltså det är en droppe i havet för oss. För män är det, för det som de flesta ser som the final outcome, fantastiskt. För oss är klimax, det är nice. Det är klart det är nice, det är super nice, men det är en sån liten del av vad vi kan åstadkomma med vår sexuella energi. Vi springer liksom inte ett lopp och vill bli klara med någonting. Och det gör män lite mer, alltså nu är det väldigt dumt förklara, men när vi väl är helt sexuellt öppna, då kan vi hålla på i 10 timmar, 20 timmar, 40 timmar med lite mat och dryck emellan, absolut, men vi kan hålla på otroligt länge som kvinnor, och vi går bara högre och högre och högre och högre och högre och högre upp i vår njutning, medan män gör precis tvärtom. Boom, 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 de faller neråt när de kommer, så vi matchar inte riktigt med varandra där, så att säga. Det är tyst i kommentarsfältet, må jag säga. Undrar om det är för att ni tycker jag är helt galen, eller för att ni känner er träffade, eller för att ni ropar på era män för att de ska lyssna också kanske. Så säg det till era uppmuntra männen där ute, att älska med min hjärna och älska med min själ och älska med mitt hjärta, för då kan du se att då börjar jag öppna upp mig, och då kommer min yoni också att öppna upp sig och vara super primed. Tack Veronica. Så det här med njutning då, som inte bara är sex såklart, men en stor del har med sexuell energi att göra. Jag har utbildat mig lite grann hos en
jättefantastisk kvinnlig sex educator som heter Leila Martin. Och hon pratar om att det görs väldigt lite studier om njutning, om pleasure idag. Och det har jag min teori om också, varför det handlar ju mycket om kvinnohälsa, för att vi är förmögna till helt andra nivåer av njutning och orgasmer än vad män är. Men hon menar på att det kommer snart att vara att så att säga träna sin njutningsmuskel kommer snart vara lika självklart som det nu är att meditera eller göra yoga eller gå på gymmet för den delen. Där ska vi se. Så. Eller att gå på gymmet för att för 10 år sedan så var det inte så många som mediterade. Utan då var det lite flummigt och lite konstigt att meditera. Ännu länge sedan var det lite flummigt och lite konstigt att yoga. Och nu är det lite flummigt och lite konstigt att ägna sig åt sex magic. Att ägna sig åt tantra eller att ägna sig åt, som jag gillar att kalla det, conscious connection. Eller conscious sexuality. Medveten sexualitet och medveten närvaro. Men det där kommer inte hålla i sig, för när vi är tillräckligt många som hajar grejen och vart vi kommer med vår egen sexualitet, så kommer det att ändras och alla kommer att vilja förstå detta. Okej, jag ska hoppa in i frågan nu, och då ser jag en kommentar från Emilia. Att ni är tysta på grund av att detta är jätteintressant. Tack för det. Då blir jag jätteglad att jag kan tillföra någonting. Och Marie säger att hon är tyst för att hela hennes väsen längtar efter sex och sexualitet. Men den har varit helt nedstängd av sorg och obefintligt sexliv. För att jag inte har känt attraktion till en enda man de senaste månaderna. Och att jag nästan glömt hur det känns att ha sex med någon annan än mig själv och min rosenkvartsstav. Jag älskar dig. Jag förstår. Kanske kan den här längtan bli någonting du kan jobba med för att faktiskt manifestera den här mannen. Jag tror inte att det är brist på män som vill ha dig. Jag vet att det inte är det som är fallet, utan att det ligger någon annanstans. Och jag hedrar dig något oerhört, nu känner jag Marie då, för er som undrar. Jag hedrar dig något oerhört för att du lyssnar så mycket på din kropp. Jag kommer komma in i en annan av frågorna som kommer. Att när kroppen säger nej, nu räcker det, att du lyssnar på det. Det gör att du kommer att njuta gånger 1 miljon när du släpper in den här gudomliga mannen i din kropp så småningom. Eller kvinnan för den delen, vem vet. Så lyssna på din kropp, och jag förstår att det är för jävligt. Att inte ha velat ha det på ett tag. Men det är en väldigt stor del av oss själva. Tänkte vi skulle köra lite frågor. Som jag har fått mejlade till mig. Och då ville alla som mejlade frågor vara anonyma. Så att vi kör på det såklart. En fråga. Det var nog inte så mycket en fråga. Det var nog någon som addade den här som ett alternativ i Facebook-poolen. Det var att jag tappar lusten efter 6-12 månader. Är det fler som känner igen sig i det? Man går in i en relation och så tappar man lusten ganska så fort. Jag skulle säga, såklart kan det här bero på jättemånga saker. Det som känns som att det kan vara rätt, det är dock det vi har pratat om lite längre bak. Det är nämligen vårt sätt att, som vi alla gör, men tills vi jobbar med det så att säga, men att vi lägger njutning och sexualitet i handen på vår partner. För det gör ju att vi sitter och lite grann lutar oss tillbaka på att någon annan ska göra någonting för oss. Och på så sätt så kan vi tappa lusten när vi inte får det vi vill ha, eller så ofta vi vill ha det, eller de inte riktigt förstår oss i vår sexualitet. Och vi äger den inte riktigt själva. När vi lär oss att äga den själva, inom tantra så pratar man om att man alltid är ansvarig för att tända sin egen eld. Elden sitter här nere i det sakrala chakrat, nere i sexorganen. Man är ansvarig för att tända sin egen eld. Han eller hon är ansvarig för att tända sin egen eld. Och sen kommer två eldar tillsammans.
givetvis betyder inte det här att vi aldrig liksom har, att vi aldrig tillfredsställer varandra innan man är helt upphetsad i praktiken. Men teorin bakom det förklarar ganska bra, tycker jag, det här med vikten att kunna tända sin egen eld. För när du har tillgång till din egen eld så tappar du inte lusten. För om du tappar lusten då, så beror det ju på, då beror det ju på att du inte vill ha sex med just specifikt den här personen. Och anledningen varför du inte vill ha sex med specifikt just den här personen, det är ju oftast för att vi då inte antingen är kära eller blir behandlade som vi vill bli behandlade. Det kan vara helt utanför vårt sexliv. Det kan vara liksom gällande städning. Det kan vara allting som, det behöver inte ha med sex att göra, men någonting i relationen är antingen off, alternativt slash och, så äger vi inte helt vår egen sexualitet och vår egen njutning. Hur känns det svaret? Ja, jag går vidare så länge. Det här från en annan kvinna. När sex gör ont, hur man vågar testa igen när man har uppfattningen att det bara gör ont. Och samma kvinna frågar, när en själv vill eller tror att man vill men kroppen inte är med på tåget. När man känner sig sårbar och utsatt i en sexuell relation med en partner fast det inte har med personen i fråga att göra, utan snarare tidigare övergrepp, upplevelse av att ha blivit utsatt för något. Hur man kan bearbeta detta och låta kroppen slappna av mer och våga ha tillit igen. När man har blockeringar i yoni, sexualchakrat eller sin sexualitet som gör det svårt att njuta, ge sig hän. Jag skulle säga i det här fallet, tack så jättemycket för de här frågorna. I ditt fall så skulle jag säga, och vi har varit i kontakt så jag vet en del mer om dig, men i ditt fall så skulle jag säga att jag verkligen, verkligen skulle vilja att du jobbar med någon igenom det här, för allting här är connectat, och såklart är allting connectat också med tidigare övergrepp som gör att din kropp är programmerad på ett sätt som du vill, absolut möjlighet vill jag säga, att läka och avprogrammera. Men din hjärna har inte riktigt kontrollen över vad som händer så att säga i din yoni. Eller det är inte riktigt sant att uttrycka det så. De är ju hela tiden i kontakt såklart, men så att säga, du kan tro i dina tankar att, men jag vill ju, men ditt minnet i kroppen är så starkt så därför stänger sig kroppen. Och jag skulle rekommendera såklart att jobba med någon, men om du inte kan jobba med någon så ha en period, om du är ett partnerskap nu, där du inte har fysiskt sex, du inte har penetration och där du bara har ömhet och närhet, kärleksfull ömhet och närhet och smekningar på dig själv, med dig själv, och samma sak av din partner. Skulle rekommendera dig jättemycket om du kan att komma på det retreatet som jag ska prata om sen, för att vara bland kvinnor och läka sånt här, det är magiskt. Det är så jag själv först kom i kontakt med det här, och det är absolut obeskrivligt fantastiskt att få vara i en grupp med kvinnor och vara så hållen och så säker i sin sexualitet, eller sin sensualitet blir det mer då, för det finns ingen polaritet, så det blir liksom ingen hård stämning, det blir en så mjuk och läkande stämning. Så att vara med dig själv, kommunicera med din partner att just nu ingen penetration utan kärlek, närhet. Titta varandra i ögonen så mycket som ni bara kan. Försök att liksom se hur era hjärtan har sex med varandra, era själar. Ni kan hålla varandra i handen, gråta tillsammans, eller kanske bara du behöver gråta. Visa känslor, hur jobbigt det är. Låt honom få veta det. Inte bara genom att aj, det gör ont, sluta, utan hela emotionella. Du får lov att vara med. Och jag kommer ge en övning i slutet, som en övning som jag vill att ni alla ska göra, och en annan övning till par. Men den övningen är otroligt läkande, så häng med och lyssna på den också, som handlar om
hur du själv tar hand om dig själv, så att säga. Och när du säger våga testa fastän att det bara gör ont, så tänker jag att om du har en partner så skulle jag vilja att han var så informerad om allting, om möjligt. Så att han kan hjälpa dig igenom det här också. Så att det inte blir penetration när det gör ont. För att ni aldrig ens kommer till det stadiet när det gör ont. Innan hela din kropp och hela ditt hjärta är helt avslappnad och din yoni är helt öppen. Så ska ni inte ens komma i närheten av penetration. Och om du inte kan komma dit nu, så koncentrera dig på dig själv och att läka det och att kunna komma dit själv först. Innan du har sex. Jag menar, många kvinnor vet inte ens hur de ser ut. Hur sina yonis, sina vaginor ser ut när man är helt öppen och redo för att faktiskt penetration. För att vi är så vana att gå dit alldeles för tidigt. Jag ska bara se vad som händer i kommentarsfältet. Oh, bra fråga Marie. Wow. Till dig som har ont under sex, äter du p-piller? Nu tog du Marie upp någonting som jag ville säga också. Och det, jag och Marie gjorde en liten spontan live förra veckan om p-piller och sex och sexualitet och kvinnlighet. Tyvärr så fuckade vi upp det mesta av den liven, så den låg bara uppe en väldigt liten stund. Men vi kommer göra en ny sån och jag hoppas att ni alla som äter p-piller och är intresserade av ämnet att fundera in på det lite grann kommer vara med på den liven istället. På våra sociala medier och på E-Aligned and Live. Otroligt intressant. Och jag, du vet vem du är som har frågat frågan. Du kan höra av dig till Marie, det är jag säker på. Och bara prata lite grann om det här ur p-pillers vinkeln också. För det är många som får en helt förändrad sexlust av att äta p-piller. Sen är det dock så här. Att vår sexualitet, och det här vet ni ju allihopa, men den rör ju sig med vårt känsloliv. Så om vi är med om sorg, som jag har varit med om ett fucking shitload av sorg i mitt liv, så rör ju sig mitt sexliv och min sexdrift med det såklart. Det är bara naturligt. Om vi är i någon extrem process så går vår sexlust ner. Det är inte så jäkla mycket att fundera på. När vi precis har blivit mammor så är vår hormonproduktion helt annorlunda. Vår sexlust går ner. Don't fucking judge yourself för det. Helt naturligt. Vår kropp vill inte bli gravid då. Så man ska heller inte liksom bli helt knäpp på att tänka jag borde vilja, varför vill jag inte, etc. etc. Om man är i en djup process så vill man inte. Det är inte mer konstigt än det. Och apropå det så kan jag ha en övning till dig, eller till alla er som upplever att det gör ont vid sex, som kan ha så att säga det är en embodiment övning för att lära sig att ta kontroll över sin egen njutning och sin egen sexualitet. Och det kan ofta handla om man har varit med om övergrepp också. Och det handlar om att vi ger en antidote så att säga. Så att istället för att du ska fokusera på oh, gud, nu måste jag njuta, nu måste jag ta på mig själv, nu måste jag ha sex. Så gör du tvärtom. Du kanske lägger din hand över din yoni. Och känner, gud, jag vill inte bli upphetsad nu. Jag vill inte det här, jag vill inte ha sex. Då säger du, nej, jag vill inte njuta. Nej, jag vill inte ha sex. Nej, jag vill inte det här nu. Så får du gärna låta mer ljud och rörelser komma ur kroppen också. Jag vill inte. Jag vill inte. Jag vill inte. Det kan vara en jättehälsosam övning för dig att testa en vecka. Du får gärna mejla mig tillbaka efter det. För att börja programmera din kropp också. Att din kropp kan lita på dig. Du kommer inte gå emot din egen kropp. För tyvärr så är det det vi ofta gör som kvinnor. Vi skär av här på usual huvud och kroppen. Huvudet tänker, jag måste, jag borde ge honom sex nu och nu var det länge sedan och nu är det dags igen. Jag menar, vi har ändå varit samma så länge, jag bör. Fast kroppen säger nej. Men vi säger nej, vi kör på ändå. Det som skapas är att vår kropp börjar att inte lita på vårt huvud. Eller förlåt, vår kropp börjar att inte lita på oss och därmed börjar stänga ner också. Så om du kan visa din kropp att den kan lita på dig och säga nej, nej, nej. Så kan det hjälpa.
Det här rekommenderar jag ju då bara för er som är i något... Åh nej. Okej, nu skriver Beatrice här att min audio, min vidkvalitet är skräp. Undrar om det är så, för jag ser faktiskt inte heller att den ser så skräpig ut. Men det kanske beror på olika internetuppkoppling. Jag ska prata lite närmare mikrofonen här. Är det bättre nu, tycker ni? Ska vi se. Hoppas att du fick svar där. Nästa fråga är hur man hittar tillbaka. Och Beatrice, förlåt, jag jobbar med film. Bra, du och jag kan prata senare så kan du hjälpa mig med det här. Hur man hittar tillbaka till lusten. Jag hoppas att jag har svarat lite grann på det ovan i varje fall genom den här sessionen. Hur du hittar tillbaka till lusten. Nyckel nummer ett är att hitta din egen lust då istället för att ge bort den till någon annan, skulle jag säga. Något annat som är väldigt användbart är att verkligen identifiera och förstå sina fantasier. Om ni kan, kanske till och med dela med er av fantasier till era partners. Om ni går igång på det. Det är nämligen så att kvinnors fantasier, det är ett helt nytt kapitel, det är ett ämne och någonting som bidrar till extrem mängd med guilt och shame och blame. För att vi tänder på saker som samhället säger till oss att vi inte borde tända på. Och då känner vi att det är något fel på oss och vi känner oss kanske smutsiga av det eller att vi är fel av det och vi dömer oss själva och så är vi inne i hela den här jäkla spiralen av guilt och shame och bla bla bla. Och det gör att vi inte kan utveckla våra fantasier särskilt mycket heller. Jag kommer tillbaka till det. Jag kommer med en fråga om ruftsex. Så jag kommer tillbaka till det här. För att det är inte det minsta konstigt att vi som kvinnor har fantasier som går emot det som samhället säger att vi ska tycka och göra etc. nu som kvinnor. I med hela female empowerment-rörelsen. Och många kvinnor fantiserar om surrender. Om att bli väldigt tagna sexuellt. För att vi går igång på det helt enkelt. Inte alla, men många. Och det kan skapa mycket shame och guilt i oss. Så om du är en av de kvinnorna som går igång på att bli så att säga dominerad, att surrender, så vet att vi är väldigt många. Och det har ingenting med att göra hur vi vill bli behandlade utanför sängen. Okej? Okay? You with me? Tack Beatrice. Andra saker för att komma tillbaka till lust. Läs sensuella böcker. Titta på sensuella filmer. Helst inte porr. Och det säger jag inte med någon som helst judgment om porr. Alltså gillar man porr så gillar man porr. Utan mer därför att, och jag menar det är en jävla skitindustri på många sätt. Så är det klart att det finns så jävla mycket skit med den. Men framförallt ur ett njutningsperspektiv så är problemet med porr att den matar den här bilden av den snabba kvinnliga njutningen. Och vår njutning fungerar inte så. Så därför blir det liksom knasigt för oss när vi kollar på det. Så snarare, det bästa jag vet såklart, det är ju att göra embodiment work. Alltså sätt att komma in i din kropp. Oavsett om det är din ilska, om det är din ledsamhet, om det är din sexualitet, sensualitet. Vi kan inte skilja på den här världen av alla olika känslor. Komma in i kroppen och känna det här. Mm-hmm. Då börjar du öppna upp dina blockeringar. Så när du gör embodiment work, kommer in i din kropp och öppnar upp för både mörker och ljus och njutning och allting, så börjar du släppa på blockeringar. And it's fucking amazing!
Sen frågar samma person också, du får gärna ta upp det här kring det kollektiva medvetandet som du pratade om tidigare, hur en kvinna kan uppleva att en har blivit utsatt för övergrepp fast det inte skett i verkliga livet och hur man kan bearbeta att släppa det. Tack för att du tar upp det igen. Jag tar det på tisdag i Aligned and Alive. Den är lite för abstrakt för att ta här. Hur kan man få härligare orgasmer? Så här. Vad vill jag säga om det här? Det finns 10 eller 11 sätt för kvinnor att få orgasmer i vår yoni, i vår vagina, med området runt omkring där. Det finns dessutom 1 miljon sätt för oss att få orgasmer överallt i kroppen, i våra öron, i våra läppar, i våra bröst definitivt, i våra hjärtan. Det finns inget ställe på vår kropp som vi inte kan få en orgasm i. Och det här gäller oss alla. Det här är liksom ingen, jo det är en fucking superpower av att vara kvinna, men det är inte få förunnat, utan alla kan låsa upp det här. Men i vår yoni finns det massa punkter som vi kan få orgasmer av. Personligen så har jag varit en klitoris orgasm junkie, för att det är hyfsat enkelt för mig i varje fall att komma, och det var det enda sättet jag kunde komma på för, till hyfsat nyligen så att säga, när jag började jobba med det här. Och när vi får klitoris orgasm så är det många av oss som upplever att vår energinivå droppar, precis som mäns energinivå droppar när de kommer. Det här är olika för olika kvinnor, men det gör att man kan så att säga jobba med sin klitoris på ett annat sätt än för att få orgasm. Att man jobbar med den för att bygga upp istället, och sen så försöker lära sig hur man kan få orgasm i sin yoni istället. I sin A-punkt, i sin G-punkt, i sin, sina yttre läppar. Det finns hur många punkter som helst, i sin rumpa såklart. Så att när man får de orgasmerna så kan man oftast fortsätta bygga uppåt sin sexuella energi istället för att explosivt få den utåt. Och hur man ska lära sig det här, det är såklart träning. Och antingen får man träna med sig själv, med sina fingrar, med speglar, med tankar, med beröring på olika sätt, med oljor. Både eterisk olja, jag älskar att använda kokosnötsolja som jag blandar med ylang ylang till exempel, över hela mig och över min yoni såklart också. Oljor, stavar, trodde jag hade någon här. Jag gillar att använda såklart chakrabs, mina chakrabstavar i kristaller, men det går lika bra när man har någonting i trä eller i glas, i naturmaterial. Vi vill inte ha syntetiska ämnen upp i våra yonis. Vi vill inte ha gift i våra kroppar, eller jag vill inte det i varje fall. Så kolla vad din stav är gjord av och börja leka runt med olika punkter i din yoni. Och det här kan man göra själv eller med en partner såklart. Och när man gör det med en partner så är det så jäkla fint om han tar lite tid att lära sig hur man gör en yoni-massage, hur man hjälper till att släppa på först spänningar som vi har i hela våra yonis innan vi blir orgasmiska i den. Ganska självklart. Ungefär som att gå till massören och ta bort en spänning i axeln innan vi kan känna njutning i axeln. You with me? Dansa, jobba med din energi på alla möjliga olika sätt hjälper vår orgasm. Och när det gäller med partner så gäller det ju så som framförallt att vi har en partner som är intresserad av att lära sig, med tanke på allt vi har pratat om innan. Du behöver tid. Det här går inte snabbt, det här tar tid. Och du behöver andning, att lära dig andas. Jag tänker att vi ska avsluta det här idag med att jag ska köra en liten härlig meditation på er, och då förhoppningsvis droppa ner andetaget och få en helt annan tillgång till andetaget. Och tillåter er att göra ljud. Och då menar jag inte ljud, utan då menar jag ljud som på riktigt kommer hela vägen nerifrån din yoni, nerifrån din livmoder. Connecta halsen, hela vägen ner. Jag kan få orgasm utan att röra mig själv, utan att låta för den delen också. Men framförallt om jag använder mitt andetag och autentiska ljud så att säga. Och bara jobba med energi. Så att det är bara träning på olika sätt helt enkelt.
Och du frågar, någon frågar också om att man får tala om sexleksaken Satisfyer som stimulerar klitoris, så att det ska vara jätteskönt. Och sen har jag fått uppfattningen från annat håll att det inte är klitorisorgasmen som är det ultimata. Hur går det ihop? Satisfyer, hiss eller diss ur ditt perspektiv? Det är helt personligt. Det man ska veta, som många kvinnor inte vet, Beatrice, nu pratar jag närmare micken här igen, som många kvinnor inte vet, det är att när man använder en vibrator eller någonting som vibrerar och stimulerar hårt på klitoris, så gör vi oss själva mindre känsliga. Ganska självklart när man tänker efter. Men genom att använda vibratorer med hårda vibrationer så blir vi mindre känsliga för beröring. Och vi blir mindre, det är lite svårare, har jag själv uppfattningen av, att jobba med energi och alla de här sakerna också. Så att ofta kan det på lång sikt vara en inte sådär jättepositiv lösning. Men jag menar, if you like it, och speciellt om du håller på att jobba med att få upp din lust etc. etc. No judgment, kör på det om du gillar det. Inga konstigheter. Men personligen så rekommenderar jag stavar istället och inte vibratorer, på grund av att du jobbar upp din känslighet mycket mer om du jobbar på det sättet. Ska vi se. Här kommer en jätteintressant fråga. Jag ska bara se vad Marie säger här. Porr triggar eller bombar dessutom dopaminsystemet, och i linje med kokain och socker gör det nämligen svårare att känna njutning av långsamt sex eller vaniljstimuli. Ja, det här är inget att skratta åt. Jag gillade bara vaniljstimuli. Helt sant. Det är liksom precis det vi har pratat om, att det är helt tvärt emot att allting får ta tid, så tror man att allting ska gå snabbt och allting går snabbt. Och dessutom blir vi mindre och mindre känsliga. Och det här är problematiken, vilket är en helt ny session för sig också som vi kan hålla för bara män. Men det är ju att män tenderar också på att gå igång på hårdare och hårdare och hårdare porr. Precis som en vibrator för våran klitoris gör oss mindre och mindre och mindre känsliga, så gör oss i vårt utsändande för porr och för hård sex oss mindre och mindre och mindre och mindre känsliga. När egentligen kan vi sitta en man och en kvinna, eller en kvinna och en kvinna för den delen, och titta på varandra och få orgasm. Det är ni kapabla till, hela bunten. Kanske bara inte låst upp den. Eller så har ni det. Anywho, nästa fråga är: jag har inte ansett det här, nej. Så här. För mig är orgasm vid sex kopplat till en stabil och trygg relation. Likaså att uttrycka explicita önskemål. Jag har hittills haft svårt att få orgasm med män som jag bara dejtar eller träffar för sex då och då. Hur vanligt är det att känna så här? Då säger jag så här, att det är supervanligt. Vi går isär här som kvinnor och det finns inget bättre eller sämre. Vi är bara olika. Jag personligen tillhör din grupp av kvinnor. Jag behöver känna mig väldigt emotionellt hållen för att jag ska kunna få någonting annat än möjligtvis en snabb klitorisorgasm som jag kanske har fantiserat mig till. Så behöver jag känna mig extremt emotionellt hållen. Så att du är verkligen inte vanlig. Men det finns ju massa med kvinnor som kan leva i den tantriska världen till exempel, som kan ha liksom 50 relationer samtidigt och sex med olika, och där kan man ha såna här otroliga möten med jättemånga och få orgasmer med jättemånga. Så att det finns inget rätt eller fel, vi är olika. Jag personligen tillhör samma kategori som du. Och sen fortsätter frågan så här: jag har inte ansett det här som ett problem tidigare, men funderat på det sen jag blev singel för några år sedan. För innan dess hade jag längre relationer. Senaste året har det blivit mer markant eftersom jag dejtat en och samma kille under en längre period. Sex med honom har varit amazing och steaming, förutom mina svårigheter att få orgasm. Vi dejtar inte aktivt nu, men vi har diskuterat sex tidigare och han tycker att det har varit jobbigt att inte kunna tillfredsställa mig helt. Jag har förklarat det som att det har med kontrollbehov att göra, att jag tycker det är svårt att släppa in och slappna av helt. Har varit nära orgasm flera gånger, men sen är det som att min kropp har låst sig. Det är som att min kropp har känt att vi inte är på samma nivå känslomässigt, och det gör mig osäker och otrygg eftersom jag tycker att orgasm är så intimt och privat på något sätt. Jag har inga problem att få orgasm när jag är själv eller i en kärleksrelation. Finns det någon blockering jag kan jobba med här, eller ska jag acceptera att det är så här jag fungerar? Det vill säga ett stort behov av känslomässig trygghet för att kunna slappna av i njutning. Jag tror du har svarat på din egen fråga här.
Eller för mig så känns det väldigt självklart, och för mig så skulle jag säga 100% slappna av i att du är precis som du är och att det är helt fantastiskt. Det betyder, skulle jag vilja säga, snarare att du är otroligt i kontakt med både din kropp och ditt emotionella liv. Och det är inte alla som är det. Din kropp säger att du vill vara emotionellt trygg och hållen för att du ska släppa in en man. Det här är ju biologiskt, makes ganska mycket sens också. För att biologiskt så har vi sex för att bli gravida och kunna ta hand om någon, ett barn. Du vill ha någon som du känner kommer ta hand om familjen tillsammans med dig. Så det är inte det minsta konstigt. Personligen skulle jag inte säga att det här är något problem överhuvudtaget, utan att det är ganska självklar koppling för dig. Och kanske snarare celebrata att den insikten du har om dig själv, istället för att försöka jobba emot den. Om någon annan har någon annan åsikt så kan ni ju hitta, men så tycker jag i varje fall. Alltså jag skulle tro att de flesta kvinnor egentligen behöver ett stort känslomässigt trygghet för att kunna slappna av i sin njutning. Det kan ni väl väga in i tjejer i varje fall. Känner ni det? Behöver ni ha en stor känslomässig trygghet för att helt kunna slappna av i er njutning? Eller kan ni koppla på av den med så att säga one night stands? Fråga nummer 2 som inte har med sex att göra. Yoni-ägg för PMS. Du får gärna tipsa om du vet det. Ja, det vet jag. Jag jobbar ju med Yoni-äggs. Jag gillar det jättemycket. Jag hörde min kompis Charlotte som lyssnar på det här nu sa att Carolina Gynning och Carolina hade Caroline Berg hade, nej, vad heter hon? Ja, anywho, hade något podcast om Yoni-ägg. De har säkert skojat jättemycket om det, men jag personligen gillar det jättemycket. Och ja, min erfarenhet i mitt eget fall och de jag jobbar med är att det reducerar, hjälper till att reducera, såklart. Det behövs annars också PMS. I kombination med yoniägg så använder jag en eterisk olja som heter Clary Calm över min livmoder, som hjälper jättemycket mot PMS också. Ding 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 ding. Här frågar någon om att gråta efter sex, om det är vanligt. Jag skulle säga ja, det är jättevanligt att gråta efter sex eller under sex. Om du har tillgång till att kunna gråta under eller efter sex så är det jättefint. Det är en release i din kropp av känslor. Det är en release fysiskt att kunna gråta och det kan vara jätteläkande. Och jag hoppas såklart att du har en älskare som håller dig i det här, för det är en purification process att gråta. Inte varje gång såklart förhoppningsvis, men att man kan göra det. Man kan ibland också, när man leker med sin sexuella energi mycket, bli jättearg. Jätteledsen, jättearg, börja gapflabba. Det är för att den här energikanalen är öppen och vill röra sig genom kroppen. Och alla möjliga känslor kan komma upp då. Så det kan vara jätteroligt. Så det kan du informera din partner eller lover om i sådana fall. Att det är helt normalt och att du bara är ovanligt öppen och härlig. Jag undrar om vi har pratat om det här med ruft sex. Alltså vi nämnde det med ruft sex och fantasier. Vi kan göra som så här, att vi pratar mer om det på tisdag helt enkelt. Kvinnor och ruft sex. Varför vi gillar det eller varför vi inte gillar det. Och så får ni jättegärna höra av er, om ni vågar, till mig innan, med om ni hissen eller dissen. Och så pratar vi lite mer om det då. All right, och det blir Line and Alive då. Okej. Hur mår ni? Jag tar en liten klunk vatten. Okej, vi har bara några grejer kvar nu.
Vi har, jag vill annonsa något som jag tycker är så sjukt kul att få presentera den här gruppen som det första stället. Och det är ett retreat för oss härliga kvinnor som vill dyka in i oss själva och utvecklas i kärlek och i kreativitet och i sensualitet. Dyka in i kroppar och i själar och allting härligt som jag kommer att hålla tillsammans med Anna som är här på idag också. Vi kommer hålla det den 10 till den 12 maj och ni alla i det här communityt är såklart så inbjudna. Och om du är med nu annars får du jättegärna posta länken till retreatet. Anna är, älskar också att jobba med att peppa och stötta och coacha kvinnor. Och hon är dessutom danslärare. Boom. Så det hoppas jag att jag får se jättemånga av er där. Och ni får en Heja Livet Early Bird rabatt. Så om ni använder koden Heja Livet när ni ska boka, så får ni 500 kronors rabatt. Det vore så sjukt kul att se er i verkligheten. I varje fall några av er. Och sen har Anna och jag en liten present då till, hurra, till, vi vill ge till Emily och Caro som är grundarna och bara stöttar pelarna av det här fantastiska nätverket som ni alla får ta del av varje dag och som jobbar med det här outtröttligen hela tiden. Så vill vi såklart ge er möjligheten att ni får gå ni två och kanske betala för en om ni vill komma på det här retreatet. Vi hoppas det. Det blev en överraskning som inte de vet om. Ja, Caro och Emily, vi kan inte celebrata er nog för vad fasiken ni gör i det här communityt. Det är helt fantastiskt och ni är otrolig inspiration för oss alla. Så, med det sagt så tänkte jag att vi avslutar med uppgift. Och om ni är sugna en meditation för att hoppa in lite grann i vår njutning förhoppningsvis. Så ni får gärna skriva om ni är sugna på meditation för att jag har dragit över nu som vanligt. Det här ämnet var i och för sig inte väntat något annat. Så skriv om ni är sugna på det så kör vi det som avslut och så ska jag bara berätta kort om vad jag skulle vilja att ni gör i uppgift. Och förresten, dela med er av era erfarenheter av det här med systrar. Och prata med varandra, att bolla och utvecklas tillsammans. Jag vill jättegärna höra er feedback. Jag har bara feedback från er som jag träffar som klienter på olika sätt. Och som kommer till mig och bara, åh, jag ska träffa min syster sen och det var jättehärligt och bla bla bla. Men hör jättegärna av er till mig och berätta hur ni känner att det går. Eller skriv här för den delen. Så den uppgiften som jag skulle vilja att ni alla gör. Och jag lovar er att den här är så sjukt powerful. Det kan låta lätt eller banalt eller det kan låta skrämmande när jag förklarar den. Jag hoppas att ni bara kan lita på att den är väldigt, väldigt stark, den här uppgiften. Och väldigt, väldigt fin. Det är att ni ska stå framför spegeln. Stå naken framför spegeln. Efter bad, efter dusch eller när ni känner er lite avslappnade. Använd en härlig olja eller body lotion om ni vill det. Och sen tar vi på hela vår kropp. Från fötterna uppåt. Och så börjar vi med fötterna och håller på våra fötter. Och håller på våra fötter. Och säger, fötter, jag ser er. Jag känner er. Jag älskar er. Förflytta er upp till vaderna. Mina vader. Jag ser er, jag känner er, jag älskar er. Mina lår, jag ser er, jag känner er, jag älskar er. Och så fortsätter ni så över hela er kropp och såklart över er yoni. Och gärna så många delar av er yoni som bara möjligt. Hej. Den är otroligt, otroligt fin och för många kan den vara svår i början för att man känner att det inte är sant. Jag säger att jag älskar de här kroppsdelarna och man kan ha massa kropps,
issues eller kroppshat. Men jag lovar att det här hjälper att läka det. Jag har till och med läkt mina bröst efter att ha fått barn och haft bristningar. Och de kändes helt tomma och bara utmjölkade till att bli härliga boobs som jag älskar. Genom att ge dem kärlek på det här sättet och på andra sätt. Så att det hjälper, I promise you. Ska vi se. Till par så skulle jag vilja ge en annan övning. Som är en liten introduktion kan man väl säga. En liten tantrisk övning. Som ni kanske blir sugna på efter det här snacket nu som vi har pratat om. Att kvinnlig njutning och att det tar tid etc. etc. Och det kan vi kalla för connection. Liksom conscious connection. Och då vill jag att ni börjar förspelet med att ni sitter mitt emot varandra. Och tittar varandra i ögonen. Och bara sitter och tittar varandra i ögonen. 5 minuter. 10 minuter. Och börja synkronisera er andning. Börja synkronisera andningen. Om ni vill föreställa er hur er sexuella energi börjar röra sig. Som ett hjul mellan er. Upp genom din yoni. Och upp genom din kropp. Ut genom ditt hjärta. Och in genom hans hjärta. Ner genom hans kropp. Ut genom hans snopp. In genom din yoni. Så börjar ni bara andas runt den här energin. Så när du andas in från din yoni och upp. Så andas han ut sin energi. Ut och in i dig. Och tvärtom. Så att ni cirkulerar den här energin mellan er när ni tittar varandra i ögonen. Och sen kan ni börja ta på varandra försiktigt, försiktigt, mjuk, lätt med worship. Med kärlek. Hur låter det? Boom! Linnea. Kanske joinade nu. Har du pratat om att inte kunna få orgasm? Fick min första för ett par veckor sedan, 33 år gammal. Tror att det är ganska vanligt med kvinnor som inte prioriterar sig själva i sängen. Nu är det slut med det för min del. Boom. Love it. Det tror jag också. Jag tror att det är default för kvinnor. Att inte prioritera sig själva. Jag tror att många kvinnor ger sex för att få kärlek. Och inte, ja, som hela den här session har handlat om då, inte hittat sin egen sexualitet och inte hittat sina egna orgasmer. Jag tror att det är jättevanligt, men vad kul att du har fått orgasm. Nu har du tappat in i någonting som du inte vill stänga igen. Som en liten magisk Pandoras box som är öppnad. Härligt. För övrigt, så det jag har pratat om också, det är det här med att fokusera inte dock på orgasmen. Fokusera på njutningen i hela kroppen. Så det är fantastiskt att få orgasm, men det är ännu mer fantastiskt att kunna kultivera bara mer och mer och mer och mer njutning i kroppen. Så nu förstår jag att du precis har fått din första orgasm och du kan bli som ett barn i godisaffären. Och grattis, kör på det. Och bara go for it. Men tänk också på att bara sprida den här njutningen i hela kroppen. Sprida den här sexuella energin. Gör ni jättebra med era händer över hela er kropp. Över hela ert ansikte, över varandra. Boom! Hur känner ni er? Är ni juiced up? Inte en endaste kommentar på att vi ska släppa retreat. Tycker ni inte det var en rolig grej? Vi är super pumped! Jag har i alla fall en som vill ha meditation. Så vi ska köra meditation eller inte.
Vi kör en meditation för er som vill stanna, för er som har tid, för er som är i lugn och ro, som inte är som inte behöver bli störda och liksom, ja, springa iväg på något. För er som sitter bland folk eller som är på on the run, så är det inte så stor idé att delta i det här, kan jag säga, för att ni vill säkert ta en liten stund med er själva sen. Jag behöver fylla på vatten innan jag ska kärnla den här meditationen. Så stay put, helt enkelt. Förresten, kan ni fråga frågor om ni har några mer frågor så länge. Okej, gött. Då kör vi. Ni har med göteborgska. Ska vi se vad vi ska köra för någonting. Jag försöker göra det här. Okej. Jag ska vara nära micken nu. Så jag hoppas att ni hör mig. Ta och lägg er ner den här gången. Se till att ni har kläder som inte sitter åt, eller ännu bättre, inte så mycket kläder på er kanske. Se till att ni har det skönt och är ostört. Det här är en av mina favoriter när jag ska ta hand om mig själv, fjädrar, eller min partner för den delen. Otroligt härligt och fint. Så om ni har tillgång till något mjukt och härligt så kan ni ta fram det också. Stäng ögonen. Ta ett djupt andetag. Sucka ut dagen som har varit. Sucka ut allting utanför ditt rum. Sucka ut allting utanför din kropp just nu. Ju mer du har tillgång till att öppna upp ditt halschakra, på vilket sätt som nu är naturligt för dig, desto mer har du tillgång till att slappna av i din yoni. Vilket är någonting du vill göra nu. Så öppna upp din hals. Släpp ut ljud. Kanske vill du skaka ut kroppen för att landa ordentligt in där du är nu. Long ago there was a time when the buffalo roamed. Försök att ta lite djupare andetag. Ta andetag in i hjärtat till att börja med. Andas in i ditt hjärta. Se vad ditt hjärta vill göra för rörelser, för ljud, för att öppna upp sig. Det finns så mycket kärlek i ditt hjärta. Hur kan du komma åt den? Hur kan du ge ljud till den kärleken? Hur kan du ge rörelse till den kärleken? Smält in i dig själv och ge dig själv utrymme för att röra på sig. Och få andas. Och få låta. Trappa ner ditt andetag via din solarplexus. Ner i din vänstra höft. Stomp
Jag vill att det är din vänstra höft som andas. Så djupt ner ska andetaget vara. Andas ner i din högra höft. Och rör på dina höfter. Oavsett om du gör cirklande rörelser. Eller rörelser fram och tillbaka. Se till att du rör på dina höfter. Vår kvinnliga energi och vår sexuella energi vill röra på sig. Den vill inte sitta still. Våra höfter vill röra på sig. De vill cirkulera oftast. Så tillåt dem att göra det. Andas in i din livmoder. Lägg en hand över livmodern. Se om du kan öppna upp för ljud hela vägen nerifrån din livmoder. Om du inte känner någonting, så pressa inte fram någonting. Var bara i det då. Om du känner en kontakt med din livmoder, så ta ett djupare andetag in i henne. Och låt henne få vara med. Andas hela vägen. Genom dina äggstockar. In i området runt din livmodertapp. Låt din livmodertapp vara den som andas. Andas hela vägen genom din kanal. Försiktigt och långsamt. Över din G-punkt. Hela vägen till din öppning av din yoni. Om du vill så kan du knipa på ditt inandetag. Och slappna av med ljud, med andetag och med rörelser på ditt utandetag. Knip på inandetaget. Så att du kan slappna av helt och hållet på ditt utandetag. Kuppa dina händer över din yoni. Och vänd dem sen till en skål, så att du håller som en skål ovanför din yoni. Och tänk hur du börjar fylla dina händer med ord, med känslor, med upplevelser, med orgasmer, med skratt. Vad det än är du vill uppleva. Kanske en kontakt med din kropp. Kvinnlighet. Styrka. Sensualitet. Fyll din skål med allt du vill. Andas hela vägen in i din yoni. Och vänd sedan på dina händer som innehåller alla dina önskningar och alla dina intentioner. Och lägg dina händer ovanpå din yoni. Och låt alla
härliga önskningar och tankar och intentioner får sprida sig över din yoni. In i din yoni. Låt henne dricka av alla underbara saker du vill uppleva. Och andas upp all the juiciness hela vägen upp i dina äggstockar och i din livmoder. Ju mer du rör på dina höfter, ju mer du tillåter dig att andas hela vägen in i din yoni, in i din livmoder, desto mer energi bygger du upp just nu. För er som inte känner någonting eller känner er helt blockerade, håll er själva i det. Lägg en hand på hjärtat. Låt en hand ligga över yonin eller livmodern. Och håll er själva. Det är där ni är idag. För er som har tillgång till massa härlig juicy energi just nu. Bestäm själva vad ni hur ni går vidare och vad ni gör med den. Testa och sprida den över din kropp med dina händer och se vad som händer. Eller bara fortsätt att njuta med dig själv. Och om du är sugen och om du har en partner så kanske du går och grabbar tag i honom snart och annars, eller henne. Och annars så bestämmer du själv var den här stunden slutar. Och när du bestämmer dig för att sluta, så avsluta med händerna på din kropp i minst 5 minuter. Även om du stänger nu eller om du bestämmer att stänga mycket mycket senare, låt dina händer vara kvar på din kropp. Visa hur mycket du älskar din kropp, hur mycket du älskar henne. Jag säger tack för den här gången och kommer lämna er med den fantastiska musiken av Ryan som spelas på varje intro, som jag själv tycker är fantastiskt sensuell och vacker och hjälper min sexuella energi otroligt mycket. Så enjoy. Puss puss.